Okej, hörni. Today is a pretty big day. Det blir nice där. Hey, it's a big day. It's a big day. Yes. Här håller vi en jävla massa nycklar. Senaste månad, en och en halv månad vill jag ändå säga, så har det varit mycket snack om att jag och Joppe vill, eller egentligen började typ ett år sedan redan, jag vill leta lokal. Vi har snackat om att vi vill dra igång en podcast, det är en videopod. Vi har snackat om det egentligen hur länge som helst. Jag har tänkt på det flera år, men det är så okej, vi vill ha en podd. Vi vill köra ljudformat eller videoformat. Ja, videoformat. Mm. Okej, var ska vi vara hemma hos mig? Vet, vi har testat, alltså, vi har kollat igenom allting. Ja, det har ju varit en berg- och dalbana. Alltså ja. Jävlar vilken resa det har varit. Ja, verkligen alltså. Men efter mycket om och men så står vi här med ett par nycklar. Ja, exakt. Ja. Och det här är jag jävligt taggad på. Jag har varit här och kollat för en och en månad sedan. Det har varit lite fram och tillbaka och så vidare. Du har aldrig varit här. Nej, jag har sett en runk i Snapchat. Liksom. Ja, okej. Okay, ja. Okay. Nu ska vi se den in real life nu. Och ni ska också få se den nu, så nu drar vi dit. Häng med. Okej, okay, här är vi. Här är vi. En liten antal. Ja, jag är med. Så, och sen har vi en till. Du skämtar. Nej, det ska vara i säkert. Och sen så har vi en grind också. Kom hit. Välkomna in. Tackar. Det är bra då. Här är vi. Här är vi, gott folk. Och kolla här då. Grattis, du är vidare. Grattis Joppe, du är vidare! Jag har letat efter en lokal att hyra. Jag har letat i över ett år, varje dag. Inte hittat någonting som känns bra, rimligt och så vidare för det jag vill ha den för. Många vill kanske undra vad jag vill ha en lokal till. Jag filmar mycket videos när jag är iväg och reser och så vidare. Ja, det gör jag, det kommer jag fortsätta göra. Men jag streamar väldigt mycket. Jag kör i Twitch livestream nästan varje dag, flera timmar. Ibland är det mycket videos som sker alltså innanför huset också, inomhus. Sen har jag jobbat vill ha igång en podcast, ljud- och videoformat hur länge som helst också. Så där ska vi fett som fan och helt enkelt bara ett nice ställe att fucking hänga på. Alltså så. Det är så maxat. Alltså jag tycker att det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Och jag kan tänka mig att många känner igen den här lokalen. Det här är Anis jävla lokal. Han har suttit där i 3 år. Och jag såg på Instastory att han undrar om han ville ta över lokalen liksom. Så jag bara, den där ska jag ha. Jag tycker den är så jävla bra. Vad känner du? Jo, det är första gången du hör. Det är alltså, jag tycker... Här är han. Där. Det man slår sig över är att det är otroligt jävla mysigt. Och jag menar, slår man ihop våra hjärnor liksom, och med liksom, den hjälp du kan få, så kan vi nog inreda den här så jävla maxat. Ja, det hoppas jag. Ja. Så att, alltså jag tror att... Kolla här bara. Toa. Den kommer vi slakta. Den här ska vi slakta rejält. Skitbra, nice. Ja, det är helt troligt. Men vänta, alltså, vänta. Ställ dig upp här. Och så kollar du på inre väggen. Nej, jag såg. Åh, mina ögon! Oh, shit, mina ögon! Jävlar. Känner du? Här är ju tanken att... podden ska ske. Här har ju Anis kört sin videopod. Men det är fan... Vi kan visualisera oss lite här. Ja. Alltså... Så här. Tjena, jag vet, det är bra. I måndags... vill du veta vad jag gjorde? Ja, vill du veta? Ja, nej, det är för sjukt. Vi tar det i podden. Ja, vi tar det i podden. Det här blir nice för oss. Fan alltså. Ja, helt troligt. Jag kan inte titta på den där. Nej, jag kan inte titta på den. Men alltså, det är så jävla bra. Här kör man lite gaming-setups, tänker jag. Sen har vi till rum här. Det är potential som bara skriker om där inne. Ja. Alltså, det är mysigt som fan. Nej, alltså det är det. Alltså, det är extremt mysigt. Jag och Theo, vi har dragit och kollat på massa lokaler. Jag har varit och kollat själv också på andra lokaler. Och man har dragit till vissa ställen, du vet såhär. Vi drog till en annan som var i Gamla stan. Mm. Det stod i annonsen att det var 50 kvadratmeter. Vi kommer dit, den är typ 25 kvadratmeter. Mm. Den var lika stor som mitt rum hemma liksom. Mm. Så jag bara, fuck är det här? Och de vill ha 50 000 i deposition, eller deposition, eller vet du det? Åter... Nej. Oj, nördsvårt. Depositionsavgift. Ja, men eller vad heter det? Överlåtelseavgift. Ja, Thank you very much, King Kong. Och den var i en grotta. Alltså den var i en grotta. Det var inte ens en källare, utan det var under källan. Det fanns inget fönster. Inget fönster, det var liksom 70 grader där nere. Alltså, inget internet, ingenting. Det var bara typ 2 eluttag. Och jag bara, han skulle ha 11 eller 12 000 i månaden. Mm. Och jag bara, vad fan sker? Så jag bara, fuck det här. Drog till en annan, vissa ska ha flera 100 000 i överlåtelseavgift. Och sen ska de ha liksom 60-70 lök i månaden bara för hyra. Man ska signa upp sig på 5 år på det där också. Så jag bara, fan vad händer? Men det här känns jäkligt bra. På riktigt. Alltså jag tycker att det här känns så jävla rätt. Ja.
Bra jävla kap alltså. Ja, det här ska bli grymt hörni. Jag hoppas ni är taggade på det här. Och jag tänker att den här videon kommer bli lite större. Det kommer hända lite allt möjligt den här. Den får pågå ett tag. Det här, vi ska inreda lokalen. Absolut, det kommer ta väldigt lång tid innan lokalen är helt inredd. Innan vi har allting som vi vill ha. Det är massa grejer vi behöver beställa. Och få hit liksom, det kommer ta tid. Men liksom, vi vill ha 4-5 feta gaming setups, datorer. Vi ska inreda poddhörnan, nice som fan. Vi vill ha en fotostudio, vi vill ha massa skit. Så jag tänker att ni får följa med på allting när vi bara inreder här. Men det här är liksom vår första gång vi kliver in i lokalen liksom, när den är helt tom. Så rent spontant, vad säger du? 1-10 just nu liksom. 10? Ja, jag känner fan också det. Men det är liksom, det är just den här, alltså det är så jävla mysigt. Och potentialen är liksom enorm. Ja. Helt ärligt, hade inte kunnat föreställa mig bättre. Nej. Och det som jag har sagt, det måste ju firas rejält. Det måste firas när vi inrättar lite grann. Ja, exakt. När vi känner att det är klart, eller liksom, att vi har någonting. Tillfälligt att... klart liksom. Ja, exakt. Ja, ja. Jag tänker väl, det kommer väl aldrig bli klart igen. Nej, men vi kommer nog utveckla den lite hela tiden liksom. Hela livet är ju en work in progress så att säga. Så är det ju, så är det verkligen. Kom igen Joppe, visa att du går på gym här. Ja, så. Små grejer här. Bord och mattor och... annat för att gå tillsammans. Åh, för fan! Nu jävlar, gick det så strånivåerna i taket. Ja, det där är ju det här. Mullemäck. Ja. Jävlar, en till! Jaha, nu är det dubbelturbo. Det är min lyckodag idag. Ser det ut som mullemäck eller? Vill du bygga bilar med mig? Egentligen ska vi se här hur ser det ut. Ja, det är tvåvägsvetsat hela vägen. Takpannor. Furu. Skiva och en balk som går genom relingen. Så att, det är inget problem alls där tror jag. Det här löser vi. Det är en timme så är det klart. Du har all utrustning för det eller? All utrustning. Jag har med mig rumpa. Jag var precis på firman och hämtade lite grejer så att jag ska ha allting. Jag ska ringa en liten polare också som kan el och grejer och lite rör så ska vi dra om strömmen. Men så är inget problem alls. Jag kan ju skicka en offert till dig lite senare. Ja. Får vi se vad vi landar på, men jag snackar med killarna på firman så ska vi nog kunna lösa det här va. Det är ju schysst lokal så att, inget fel. Nej, ja, men grymt. Ja. Nu la vi faktiskt precis in de första grejerna någonsin i lokalen. En soffa, matta och det bo. Men vi tänkte dra iväg och köpa lite mer prylar nu. Vi tänker typ köpa typ fåtölj, kanske en till soffa. Jag vet inte vad, soptunna och sånt där skit man behöver också. Så det är allt möjligt, men någonstans måste vi börja. Varningslamporna. Vad sa du? Varningslamporna, snyggt. Ja. Okej, så de här sofftunna, det här är ju för fan det viktigaste. Vi har en soffa som jag hade hemifrån som vi tog med oss hit. Inte den snyggaste kanske, den är inte jättebra heller. Men den tänker jag att vi ska ha typ här då. Och sen ska vi ha den här mattan här, jag vet inte varför den här är också lite liten, skitsamma. Sen ska vi på den här grästavlan här då, ska vi ha en tv. Den kommer vara här. Och sen har vi köpt en jäkligt snygg tv-bänk. Som kommer vara här då. Så är det nog nice. Så kan man sitta och kolla tv här då. Typ gibba. Typ Switch eller Playstation eller whatever. Xbox kanske. Men jag tror det blir nice. Alltså här kommer jag sitta och streama. Så jag tänker typ. Om folk vill typ vara med i streamen. Fast ändå inte palla kolla på mig den här tiden. Så kan man så länge kanske sitta där och chilla. Spela någonting här på tv. Jag tror den blir jävligt nice. Så där är det nu. Sen har vi då varit och kollat en jäkla massa på hur vi ska göra med tändare. Hur vi ska göra med den här poddhörnan. Alltså det har varit en het diskussion hur fan vi ska lösa det här. För vi vill få det att kännas så bekvämt och skönt som möjligt. Vi kom fram till att vi vill köra en soffa, en L-soffa. Så tänk er en soffa som går härifrån, hela vägen hit typ. Ja, typ hit. Jag tror det blir jäkligt bra. Det kommer bli en jävligt skön känsla att sitta där. Och vi har två bra alternativ. Frågan är bara vilket vi kör av. Jag tror det är grymt. Riktigt grymt. Och sen ska lite grejer upp på väggen och så vidare. Men vi ska byta gardiner också. De här ska bort. Vi har köpt andra gardiner till den. Och vi ska även göra det längre ut hit. Så det är massa grejer som ska ske. Sen väntar vi på skrivbord och sånt där skit som ska komma. Datorer. Det är massa prylar. Så jag tänkte att det här fixar man på en, två dagar. Men det här jag har märkt nu, det här kommer ta lång tid alltså.
Yo. Good morning people. Det är dag tre här. Vi har satt upp en soffa utan ben. Den har ben, men vi glömde två benen i bilen, så att vi tog den utan ben. Nu är det roligt. Vi har ju velat jävligt mycket här nu senaste dygnet om en L-soffa eller inte. För nu börjar vi visa min sketchfilm här. Ja, ska bara. Vi vet inte. Först skulle vi ha att jag och Joppe sitter i varsin fåtölj. Och sen gästerna, när vi nu har det, eller om någon ens vill gästerna på den, så har vi en tvåsitsig soffa där i mitten där. Men sen kommer fram till det, fan, varför kör vi inte bara en stor soffa som man har typ hemma, en stor L-soffa? Men då var det lite knasigt, för fan, väggen är inte raka. Ja, väggen är ju inte raka. Det är ingen 90 grader här i hörnen. Alltså väggen är ju raka, men det är inte 90 graders vinklar. Nej, exakt. Det är liksom överdrivet typ. Här är det typ 90 grader. De är typ så överdrivet. Ja, det är sant. Ja, nej, men det är det. Men nu verkar det som att det går ju ändå. Det går ändå. Det blir ett glapp, tror vi, här på typ 43 cm enligt mina beräkningar. Pythagoras sats eller vadå? Jajamän. Vi har ju alltid jobbat lite så på det sättet att man agerar och tänker efteråt. Och jag tycker att det är typ det vi borde göra nu också. Alltså vi klipper en soffa. Och sen får vi bara hoppas att den passar. Och passar den inte, så löser man det liksom vid stunden. Alltså så här, matematik och blanda in det i det här. Nej. Jävligt onödigt alltså. Jag har Pythagoras sats där ett tag. Då började kallsvettningarna dra igång. Back to school liksom. Nej, fan. Jag och Theo kommer nog dra och kolla på en soffa idag. Vi var ju i Kungens Kurva igår. Vi var inne på Chili, vi var inne på Ikea. På Ikea köpte vi typ sopptunnor och sådär skit som ni såg. Och så har vi kollat lite soffor på Chili och sådär. Men vi hittade ingenting som kändes wow. Jo, vi kan slänga in två bilder på skärmen här just nu. På soffor. Där ser ni, jag och Joppe chillade två olika soffor. Alltså, farsan tyckte ju senapsgula soffan. Jag tycker var jävligt king alltså. Jag tycker typ också. Den är... Jag har ju sagt det liksom till dig. Alltså vi vet ju vad vi gör. Vi åldrades lite där. Off cam så sa jag att det känns som att vi borde sitta där med whisky och snacka om vuxna samtal. Det är ett bandet har också. Riktig whisky soffa. Cigarr och whisky soffa. Det är det. Så det känns liksom så här. Och att det är lite... Det händer någonting. Det är någonting annat. Ja. Tygsoffor ser du överallt hela tiden. Läder. Ja, jo. Alltså det här, den vita tygsoffan när det var krämvita, den var inte dålig heller, men jag tycker fan den var bra och den var skön dessutom. Båda var bra. Och den kostade upp 30 papp. Och vid det här laget så känner jag att vad vi än gör kommer det bli bra. Ja. Så jag har liksom nått punkten eller stadiet där jag känner let's go liksom. Ja, det får bli som det blir. Men det är... I slutet av dagen ska vi sitta och snacka skit bekvämt. Ja. Det är det. Ja. Och det ska vara typ hyfsat nice och glo på. Mm. Det här blir nog skitbra. Vi löser någonting. Vi är inne på dag tre i alla fall. Och jag ska bygga upp en... Tvådelad. Ja, jag ska dela upp... här, jag köpte en byrå. Eller vad säger man? TV-bänk. Ja, en TV-bänk som ska stå där. För här ska vi ha en TV. Den här mossan ska bort. Tjena, nu är vi här. Kasper ska inte ha körkort, fick jag höra. Ja, han har kört som en jävla biltjuv på vägen hit. Det är kul. Grejen är så här, Samuel stressar mig. Han bara, vi måste vara där nu. Det börjar bli sent. Så då, jag la in en extra växel. Ja, nu ringer det. Ja, nej men exakt. Skitsamma, nu ska vi bära in soffan. Nu blir det fucking plingla ding dong dong dam. Vi börjar med att... Hej då! Nej, det gick. Jag ska... All right, soffan inne. Nu jävlar ska vi... Nu börjar vi bygga. Bygger Bob här. Det här ska bli jävligt intressant att se hur den blir här. Om den passar bra och så vidare. Ser ni att han härmar mina kläder? Vänta lite nu, kingen. Nu ska vi se här. Vem har den mest premiumtröjan? Om ni kollar på snarorna så ser ni att det är lite skillnad. Jag har en sån här hemma ändå, så det spelar ingen roll. Du har ju en jävla sample B här. Jag har riktiga grejer. Kör du Twitch eller? För det är jag. Nej, jag har inte fått sånt. Jag har inte det. Alltså tänk så passar här, inte. Bort alla skruvar. Lossa den där, Kasper.
där! Jävla nice! Vad tycker ni? Jävla nice! Mullet och mörsäcken igen! Jävla vad ni håller på med grejer här då! Okej, okay, okej. Okay. Vi har öst på här då. Okej, det här tycker jag om. Det här gillar jag. Det här är bra. Jävla vad nice. Mattan snygg som fan. Den här var bra. Det var exakt typ någon sån här jag tänkte mig också. Vi har ju sagt upp första där. Åh oh, fan. Men okej. Okay. Och så har vi köpt lite planter. De är fake, det ser jag direkt. Ja. Vi vet ju vad som hade hänt om dem. Ja, men ingen kommer ta hand om dem. Ingen kommer ta hand om dem. Ja, oh, där fan. Oh, kolla där. Kolla där. Ja, men nice, nice. Hatthylla över. Hatthylla. Ja, det är bra. Kepor och grabbarna. Ja, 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 ja. Ni har köpt ett bord. Vi har köpt ett bord. Du får se det sen. Det ligger här. Det är där. Du får se det. Vart det bra? Det är rätt tema. Alltså det är rätt tema, för att om du kollar på toppen där, den matchar ju med soffan. Ja, ja. Och sen så har vi de här. Jag kan säga att... Säg inte för mycket, säg inte för mycket. Nej, säg inte för mycket, men okej. Okay. Jävlar, fan nu börjar hända grejer. Ja. Det gillar jag. Och fan, vi har ju även en rustapåsen, fullsmockad. Med vadå? Massa skit. Lottepåsen. Fan vad kul grabbar, fan vad nice. Jag behöver komma någonstans. Vill bara sätta upp statorer och sen är vi typ där. Fan vad nice, det här är bra. Men okej, okay. Det här var inte så... Det var inte så pjåkigt. Nej men alltså här, jag trodde det skulle bli helt galen liksom skillnad. Alltså klart det är skillnad, men det är så här, det är inte helt, man det är inte liksom överdrivet. Jag nej. Lite gardiner här. Ja, exakt. Gardiner och King Kong. Det händer mycket idag alltså. Idag händer det jävligt mycket. Hyllan där uppe, nu kommer den till här. Kolla vad nice det blev. Ja. Dock, den här ska bort. Den ska bort. Men helt ärligt nu, nu börjar jag lita någonting på riktigt. Jag vill säga att det här är typ 80%, 85% klart. 90 kanske, 90, 85, 85, 85 är bra. Det här blir bättre än vad jag förväntar mig. Alltså ärligt talat, från början så tänkte jag... Det är samma här. Nej, från allra första början då tänkte jag och Joppa att vi... Jag har en fåtölj här, Joppa har en fåtölj här och så kör vi en liten tvåsits i soffa här. Och sen bara, okej, okay. Så bara Abbe som står och filmar nu här. Han tog en, vi tog en bild härifrån så la han in i Photoshop en sån här soffa. På skämt typ, eller jag trodde det var skämt, det var inte det. Jag bara, nej men så där kan vi inte ha. Och sen bara, fast fan det kanske vi kan liksom. Så kollar jag runt lite, sen när vi kollar på fåtöljer och soffor och bara, nej vi kör fan en soffa. Jag tycker det var det bästa beslutet. Det blev jävligt bra, bordet passade in jävligt bra. Snyggt jobbat idag grabbar by the way, en applåd från mig. Hyllorna nice, skylten där, lite fejkväxter. Nu har jag bara ställt upp lite random grejer så länge. Men det är sjukt bara för några dagar sedan när vi var här. Då var det helt tomt här inne liksom. Från tomt till det här liksom på bara några dagar. Bara igår så var det tomt. Ja, ja det var fan tomt igår. Det enda vi gjorde igår det var ju att vi satt upp soffan. Ja just det, bara skicka in den. Skulle egentligen komma om 10-12 veckor. Soffan. 8-10. 8-10. Ja typ 2,5 månader, men det finns tidigare. Den här soffan är liksom, egentligen är liksom upp till 2,5 månad leveranstid på den. Men vi bara, vi har inte tid att vänta 2,5 månader, vi vill ha den nu. Så vi drog ju till butiken där vi kollade på den här för första gången. Och bara, tja får vi köpa den här utställningsexet. Och de sa nej, och sen sa Theo, jo vi behöver den nu, vi håller på att bygga en poddstudio. Och de bara nej, och sen kom chefen ut där, butikschefen, och bara okej ni får den nu. Och ni får 30% rabatt på den om ni hämtar den idag. Jag bara, självklart. Dock, 30% rabatt, men då ingick... Den här på köpet. Ja, då var den här lilla skråman. Men jag kan säga såhär. Jag har tänkt på. Jag såg den först nu. Det här går att leva med och vi hade typ gjort det annars. Ja men det är det. Jag älskar stilen, jag älskar matta. Jag tycker det här blir bra som fan. Sen är det såhär, så här ser det ut nu. Sen kommer det säkert bli ändring och så vidare på vägen. Vi kanske byter ut till något glasbord någon gång. Vi kanske, jag vet inte vad. Byter grejer här, jag har ingen aning. Allt möjligt kan hända. Men så här kommer det se ut nu till en början. Plus lite till grejer som vi kommer fixa. Typ kommande dagarna. Men det blir nice som fan. Fan vad grymt. Tumme upp för den här dagen. Hej. Okej, jag fick in två stolar av fem. Så det var fortsatt. Jag är helt ensam här också. Jag har fem paket. Fy fan vad det väger alltså. Nu väntar vi till leverans med skrivbord. Skulle komma klockan 10, nu klockan strax efter 10, så det kommer väl när som helst. Då bara köra igen alltså. Åh oh, fy fan. Nu har vi fått lite paket här, som vi ska bära in till office då. Spännande! Ska vi berätta vad det är för något, eller ska vi vänta tills... Ja, är det surprise, surprise, eller ska vi berätta? Det. Berätta vad det är. Vi är G-Signs skrivbord. Nice, skrivbord kan man säga. Ja. Riktigt nice. High quality, high King Kong. Bra grejer. Yeah.
Ripau, idag har du nycklar, by the way, Theodor? Ja. Du har det, dit? Ja, jag har det. Okej, okay, nice. Idag kommer en liten leverans ifrån X-Rofy med lite gear som vi ska åka med till, alltså det, jag har tre namn för stället. Kontoret, det är det tråkigaste namnet. För det är så här, kontoret, det är som att jag har blivit en kontorsrotta liksom. Absolut inte. Och sen har vi lokalen. Och det är så här, funkar liksom en lokal, det kan betyda mycket liksom, det kan vara överallt. Men jag tycker typ studio låter bäst. Ja, vi ska till studion. Nu har vi de här prylarna. Sen har jag ganska mycket grejer som jag beställt som har kommit till på ombud som vi ska hämta nu. Sen så kom det två jävligt stora bra leveranser igår till då studion som vi ska bygga upp idag. Så det är mycket prylar och så har vi lite vänner över från Göteborg, Skåne och allt vad det är, Jönköping som är i Stockholm som, och vi alla ska ses där och bygga upp allting. Så det kommer bli en toppen dag. Det är fortfarande januari, det är kallt men solen skiner. Det är fredag. Det är en bra dag idag åt folk, det ska ni veta. Jag börjar ju tveka på om allt verkligen kommer gå in i bilen, så att säga. Så här gott folk, har lite bullfika eller godfika. Gott folk, nu drar vi in till stan, äntar lite grejer. Hej på er. Här inne behöver vi koffein, det kan jag säga. Just det, jag ska förbi Nocco sen också. Kanske faktiskt blir så att det kommer en ny kyl hit senare idag. Det har varit fett som fan, en lite större kyl. Som ni ser, det här är, jag har haft den här hemma, ligger för helt stort. När köpte jag igår? Jag har haft den här hemma hos mig hur länge som helst. Men vi behöver en större kyl, för den jag har haft hemma, det är liksom, det är till mig liksom. Och här kommer det att vara lite mer folk, så vi behöver en större kyl. Men nu ska vi då möta grabbarna på Östermalm, vi ska ställa bilen där, för det är knas. Här i gamla stan med bil. Och ska vi vandra hit helt enkelt. Sen bygger vi upp allting, så nu ser vi mycket grejer här. Tjena på er! Här står vi. Ja, här står vi med en filtocka. Alltså jag måste bara säga det här. Jag tänkte inte sanera det här, men alltså vad fan har du gjort med din biljävel? Anton var live igår på Twitch. Han var streamad odiffat. Och någon skrev i min Twitch-chat. Gå in på That's Life och kolla vad fan han gör med sin bil. Och då ser jag att han står och stripar. Han skriver Greta där, då. Greta, det skrev vi precis faktiskt. Ja, men berätta, berätta liksom bara varför du gjort allting och vad som menas. Alltså, grejen är så här. Min bil är ju inte så grann. Den är inte så fin. Men jag tänkte att med lite fucking graffitinering på den så blir det nice. Han var ju snygg gjord. Så att Oskar gjorde en liten flingflor här. Krökesnusk här. Va, jag såg att hon repostade på Instagram. Ja, hon bara, kan du måla en dalahäst också? Det gjorde jag inte. Här, Turbo V8, men vad ligger under huven? Det är en V6 under, men... Nu är det en V8. Det är en V8 nu, Kingen. V8 här med. Ja, Kingen. Ja, det är en smiley alltså. Faktiskt, det är jävligt nice smiley. Ja, men vad fan! Bilen bara pissar. Fan, Anton, din bil är ändå så skitig. Så att vi... Visst är det här, Ingvar? Fan! Ge mig en dosa för helvete. Va? Ge mig en dosa! Vad bra. Du? Ta ut det, får se. Vi spelar ett avsnitt, det är TV4. Alltså man blir galen när man står in och inte vet vad ni gör. Jaha, ja, nej, men det ser ju värre ut än vad det är. Jag tror det, Vi har skitroligt. Ja, alltså vi håller på. Har du sett en sån här stor snusdosa? Ja, den är rejäl. Vill du ha en prilla? Bra. Testa en prilla. Det här är liksom som en ett. Så får man upp lite doser, lite sådär. Så här. Sen stänger man docket. Och där har han precis fått en ny dosa. Men när kommer det här på TV4 då? Ja, vi får se. Nej, det beror på. Vi kanske blir Discovery. Discovery, det är lite oklart vilken kanal det kommer hamna på. Okay. Men antingen Discovery, TV4 och det kan till och med sluta på YouTube. Vi får se. Vad roligt. Nej, det är roligt. Det är kul faktiskt. Det är kul. Lycka till. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Hej allihopa, nu är vi i studion, i lokalen, på kontoret. Nu ska vi börja bygga, så här ligger till mina vänner. Här har vi fått 5 stycken stolar ifrån Noble Chairs, förlåt. Och jag tänker att vi kommer boxa sådana här stol om en liten stund. Men först tror jag det är nog nice att sätta upp skrivbordet.
Det här är någonting jag har taggat på i ärligt flera månader. Det är ett företag som heter G-Sign som jag har ett samarbete med. Som gör kompletta skrivbord där du, det är svårt att förklara men det kan komma upp lite bilder på skärmen här nu. De säljer även lampor, de säljer, vad heter såna här puffar som har på väggen? Ljudisolering. Ja, exakt, som dämpar ljudet, ljudisoleringsgrejer, skitnice. Men det de främst vill göra det är att det är många som vill köpa typ en nice setup, nice skrivbord. Och man köper lite där på Ikea och lite där och åker runt i olika butiker. Här har du liksom en komplett skrivbord som har liksom lampor och allting va? Ja men exakt, du kan köpa så att du får liksom lampor och allting och så här, men alltså, en ram så att du kan hänga upp liksom, det är färdigt så du kan bara sätta fast dina skärmar på det också. Jag kommer visa hur det ser ut när det är klart. Det finns ju några som är för streaming också va? Ja exakt, jag kommer ha ett skrivbord här som är för streaming, som, eller är för streaming, det är klart du kan ha dem lite streamer också. Men en liten maffig variant liksom, och den tänker jag att vi ska bygga upp nu, så häng med! Det som är snyggt med det här, lite snabbt här barnen, det här är ju så att man gömmer kabeldragningen. Så det här är ju riktigt jäkla snyggt med djup. Ja, det är lika djup som det här. Alltså hemma hos mig, min setup, det ser ut som ett ormbo alltså. Det är Google Maps liksom med alla sladdar. Det är inte det. Men visar finesserna på den här alltid uppbyggt. Ja. För det är såna här grejer också. Ja, exakt. Okej, då får vi den. Jävlar vad nice, du kommer ha så här lampplatta på bordet. Ja, kul. Alltså här, det här är så här, bara kan lägga luren på bordet. Ja, jävlar. Jaha. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, ska vi vandra här då? All right. Noble chairs har ju varit jäkligt schyssta och fått ut 5 stolar som vi ska unboxa nu. Jag antar kommer fixa det här. Det här är då gamingstol, eller gamingstol, det är en stol för när du sitter vid skrivbordet. Jag har använt Noble Chairs i 3 år nu, tror jag. Riktigt schyssta grejer, jag har haft alla möjliga typer av stolar. By far, bästa. Jag är så jävla nöjd med de här. Så det är jäkligt nice, jag tänker att vi unboxar sådana här nu. Och så får ni se hur den ser ut. Det är jävligt premium stol. Ja men det är det verkligen, det är riktigt god alltså. Jag kommer länka till deras stolar i beskrivningen under den här videon. Så om ni vill spana in det, för det är många som undrar vad jag har för stolar. Jävlar, är det sådana här du har? Nej. Nej, det är ny. Så här ska jag, här ska jag. Jag inte, alltså jag har exakt samma stol. Den här heter Hero. Jag har Hero hemma också. Men det är stitching. Ja, ja cool. Det här är, det här är röd stitching. Ja, jävligt cool. Jag har vit hemma, men jag tycker röd är typ snyggare alltså. Här var beskrivningen. Det här är rätt easy att bygga upp. Bara luktar nytt liksom. Ja, lite nytt så fan. Nu börjar vi nästan komma mot ett slut, det här går ju snabbt som fan. Jag tycker rött var snyggare än det jag har hemma. Den här var jävligt snygg. Ska se om den här fungerar nu. Kolla, är det? Hej! Fan vad nice. Jag tycker att man tröttnar aldrig på att dra bort plast. Ja, det. Eller? Gör man det? Det gör man inte. Den är riktigt nice. Sådär, sådär. En liten update nu. Alla andra har stuckit, det är bara jag och Bamme som har slitit här nu. Så ja, det har blivit mörkt ute. Jag är inne på andra bordet här. Det har gått helt okej, jag har gjort lite fel här och där så man har fått göra om. Men 2 bord snart färdiga. Stolarna däremot så har ju Bamme bakom kameran gjort ett jäkla bra jobb. För vi har 6 stolar. 5 eller 6 stolar. 1, 2, 3, 4. Ja, det är en femte här. Okej. Den ligger i soffan. Ja precis, så bara med bra jobbat. Det där gick fort. Nu får vi se om de andra kommer tillbaka och ja, vi lär ju hunnit bygga färdigt innan de kommer igen. Så de har varit och hämtat paket också. Så. Så här är det ju att jobba för Samuel Veto då. Man är på egen hand. Skämt åsido, de är faktiskt på väg för att hämta lite paket. Det sista vi behöver till poddhörman. Så det ska bli extremt kul att se när sakerna anländer. Och se hur bra det kommer bli. Så ja, Bamme, vi fortsätter att jobba. Nu ringer de ut oss här, så nu ska vi kolla vad det är frågan om. Hello, hello! Hello, hello, hello! Välkommen. Tjena, tjena, vi är tillbaka till någon timme senare. Jag har inte varit här, alltså sen vi gjort någonting. Det var helt tomt när han var här senast. Nu jävlar. Jävlar, vad fett! Satan vilken jävla cigarrsoffa alltså. Nu är det lite skillnad. Alltså åh vad mysigt, åh jag kan ligga här och gotta till mig. Jag kan ligga och marinagea den här soffan hela dagen. Nej. Fy fan vad trevligt. Och jävla alla stolar uppe. Fan det doftar nytt här. Ja men det är nog de här stolarna. Just det, är det äkta skinn här eller?
Ja, jag har inte byggt upp henne tidigt idag. Men sen när jag kom då, nu är alla klara va? Alla stolar. Jag bara, kom alltså, det här är så jävla nice soffa. Allt är för jävligt nice. Skylten, bara allt. Bara allt är fan, men vad fan är, ja där är bordet. Där är bordet. Det är också asklint. Vad lade den på mig här inne då? Jävlar, här jobbas det. Oja, det måste vara klart här. Fy fan. Ja, och här det som är nice med det här. Oh. Höj och sänkbart. När kommer du stå upp? Det kommer nog inte hända nu. Nej, det kommer inte hända. Men om, det då, kanske. Det är, snarare, det är inte egentligen, folk tror ju att det här använder man för att man ska stå och sitta. Mm. Men det är egentligen att du justerar i fotstödet. Alltså fötterna kommer ju hamna här någonstans. Ja. Och då kanske du ibland liksom vill få lite mer blod. Just mer det, liksom, just det. Och sen så ibland vill man lite hur, lägre. Hur högt man vill ha benen uppe, ja, du tänker ja, så. Ja. Ja. Så det är egentliga användningsområdet för de här borden. Här kommer jag ha en skärm. Jag kommer ha en till sån som är här. Och en till sån här. Så tre skärmar där. Det som är nice här. Här gör man kabeldragningen. Ja, det förstår jag. Det är skit. Riktigt jävla klitt. Det här luktar lite Adrian. Jag tänker inte att du använder den här. Nej, men det är Adrian som sitter på ja, den. Ja, jag visste inte det. Ja, men här, det nice. Här kan du ju ha det jävligt trevligt. Ja, kolla här också. Jag tror den här är inkopplad. Ja. Ja, men det är bra. Jag förstår ju hur den ska funka liksom. Men den har inte kopplat in den? Vi kan låtsas att den lyste upp och var ladda. Den är nog inte ikopplad. När du var här senast, vad hade vi då? Vi hade soffan där. Off-cam-skylten var där. Den soffan var här. Vi hade jag var med och köpte soptunna och sådär. Vi hade inte skohylla. TV-bänken hade vi. TV:n har inte sett heller. Ingenting av det där. Mattan är ny, hyllorna är nya, den där skylten är ny, den där skylten är ny, den här är ny, den här är ny, de där var ju gamla. Alltså minns du det var från allra första början när du satt i hörnet? Och var jättedeppiga. Ja, vi var deppiga och bara... Hur fan ska vi lösa det här? Det kommer aldrig gå. Ja, det är det. Och nu är det liksom, nu är det stökigt, men nu är det ju så jävla nice. Ja. Men nu bör man få en bild om hur det liksom kommer ändå att se ut. Ja. Och det kommer bli jävligt bra där tror jag. Fan vad kul. Jag har ju en liten inflyttningspresent till dig här. Nej, jo, den är inte helt komplett dock. Okej. Okay. Alltså den är, för jag har liksom, du kommer se när du öppnar. Jag tror att du kommer kunna lista ut vad det är som saknas. Är det till podden som är det nu? Nej, det är till bara liksom random.org. Alltså jag tänker mig att det passar ju liksom podd-auran här. Okej, okay. Mm. Så men jag ska öppna det nu eller sen? Öppna nu. Okej, okay. Alright. Vilken ska jag börja med då? Nu börjar jag den till, ja men, nej jag börjar med den. Jaha. Ja, tack som fan. Ja. Okej, okay. Ja. Jag tror jag förstår nog vilket spår vi är på. Jag förstår lite, jag tänker. Antar jag att det andra är likadant. Ja, ja, det är exakt. Det är lite annat mönster va, men annars är det samma. Okej, okay. Det är whisky. Det är whisky. Okej, okay. Det är 1962. Ja. Ja. Och jag var ju lite så här, jag tänkte ju liksom lite på alltså, vilket håll ska man gå åt? Ja. Det finns många liksom alternativ på bolaget. Och så tänkte jag liksom på, men du vet när vi grillar och sådär, och tänkte jag på japanan. Och så började jag liksom... Ja, det är en japanare här. Och så tänkte jag liksom att så här, det hade varit jävligt nice med en japanare whisky. Varsitt schysst whiskyglas. Mm. Och kan du gissa vad det som saknas i presenten? En cigarr? Ja. Ja. Jag vill leta efter cigarrer, men det är... Ja, därför jag, inte komplett. Jag har inte hittat, så det ska ju vara två cigarrer. Tack som fan, tack det ska som fan. Ju vara två whiskyglas. Ja, ja, ja. Och sen en flaska till liksom, till dig och mig och sitta och sippa på här. Jävlar, tack så mycket. Fan vad skiss. Ja, nej, men jag förstår helt. Ja. Och, men nu har jag en fråga här bara. Ja. Om jag hade köpt den svarta soppan istället, hade du gett mig då? Nej. Alltså, det var ju såhär en cigarrsoffa, whiskysoffa. Ja. Alltså, den där har ja, jag fattar. Jag och Joppe hade lite delade åsikter. För den här soffan finns det svart också. Det är så här, ska vi ha den i svart eller ska vi ha den i brunt? Joppe ville brunt och jag ville svart. Jag ville också brunt, men så här, jag tvekade lite. Sen efter mycket om och men, jag frågade min stream på Twitch liksom, vad tycker ni, svart eller brunt? Jag visade dem och alla skrev den bruna soffan och jag var okej. Okay. Ja, fan, det kanske ändå passar bättre in här. Och sen visade det sig att vi kunde få den här samma dag och vi hämtade den ett utsägningsex och allt vad det var. Så det var så här, vet du vad, vi kör på den. Och nu när jag väl är här så tycker jag det är mycket bättre. Mm. Ja, så jag är glad över att det hände. Mm. Och det är liksom lite whisky, cigarr känsla här med soffan och med bordet och grejer. Jag fick fråga när jag köpte, för jag köpte den så var det samma som några vänner och så sa jag liksom, men det är lite en inflyttningspresent till det samtliga sådär. Och så, gillar han whisky? Så, nej, det är snabbt att han gör. Och så tänkte jag, men så här, jag tänker att det kan liksom bli lite vårt mål att börja liksom gilla whisky när man sitter i den här soffan. Men ja, det ser ut som en riktig jävla klubba liksom.
Nej, men du, tack som fan en gång. Mm. Det här blir bra. Ja, det blir bra. Den sparar vi. Den ligger om, kommer ligga om marinagen. Ja, absolut. Ja. God morgon allihopa. Välkommen till ännu en dag med det här projektet. Det är stökigt som fan. Jag ska ge en rundtur här. Så här ser det ut. Det är prylar legit överallt. Vi har till och med hamburgare och pommes och grejer. Det är helt sjukt alltså. Det är så mycket skit alltså. Men här är det bra, här ligger det skräp och grejer. Här vet vi, där är det skräp, det ska jag vara bra. Vi har en jättefin docka här, jättevacker. Och bullar och allt för det. Det är saker som fan. Vi försöker få ordning på det här nu. Jag drar ju tillsammans med Oscar, Joppe och Alpen till Thailand nu på måndag. Idag är det lördag. Och jag vill ju försöka få klart så mycket som möjligt i den här lokalen innan vi taggar. Vi ska försöka fixa klart det mesta idag. Det låter sjukt, men jag tror vi löser det. Så mitt skrivbord här är typ klart. Och det är ju ett höj- och sänkbart här. Jävligt nice. Sen ska jag sätta dit de andra två armarna här. För det här är ju, här ska då skärmarna sitta helt enkelt. Så en till där och sen har vi en där också. Så Adrian håller på att bygga ett till skrivbord här. Klart snart. Här är staket som fan också. Här håller på att byggs lite också här inne. Det här är skrivbord nummer 3 som byggs. Och det är väl det som sker helt enkelt. Så tanken idag nu är att typ det här skrivbordet ska vara här. Det ska vara här då, tänker jag, i den här hörnan här då. Jag vill ha ett skrivbord där, bam. Jag vill ha ett skrivbord där då. Jag vill ha ett skrivbord här då. Det är 4 setups. Sen allt är uppe och din stol här, då kan jag se vart någonstans vi ska ha den femte setupen. För vi vill ha 5 setups här inne. Jag har bara 4 skrivbord än så länge. Det kommer komma till. Jag vill bara ha 4 till en början så att jag ser det. Alltså om jag får plats med 5. Nu ska vi försöka, vi ska gasa och försöka fixa så mycket som möjligt då. Fotoduken ska upp också någonstans. Fotoduken ska upp. Sen har vi lite gear också till allting. Det händer mycket. Så nu tänker jag att det blir lite ett B-rollmontage med lite music och så vidare. Så får vi se vad som händer. Ja, jag räcker på Nocco. Du ska få en Nocco till. Kolla fram. Ja. Du med? Nej. Jo, Paul. Nej. Hur fan gjorde du det här? Ja, hur fan gjorde du det här? Sådär. Va? Häftigt va? Går det? Så det funkar med grejer också, både människor och grejer. Ja, nu skriver både klart i alla fall. Ja. Men ska det här vara i hörnan? Nej, det ska vara okej. Okay. Ja, jag har varit i sladden till höj- och sänkbar grejen. Den ligger någonstans. Så det kan vara där inne. Det man kan ha en liten pannstation emellan skrivborden. Ja, true shit, true shit. Det kommer på nu. Snyggt igen. Snyggt. Nej, läskigt. Och så bara boom. Här kan man ju ha, det här är fotstöd, kolla. Mm, perfekt. PewDiePie hade faktiskt. Nu tänkte jag unboxa lite grejer från Xtrfy. Stort tack till Xtrfy som har skickat lite gear som vi kommer ha här på kontoret som vi alltid kommer använda. Jag har använt Xtrfy's grejer nu. Ja, vad är det till? Hur länge har jag använt det? 3-4 år? Ja, jag tror det. Ja, mer. Jag har nog använt deras möss typ så länge jag kan minnas. Jag tycker de har grymma gear, så det kommer vi ha på alla setups här. Oh, okej. Okay. Här har vi då 5 stycken. De här är nice. Oh, jävlar! Det här är en retrovariant. De är riktigt snygga. Jag tänker att vi ska unboxa dem här då. Så får ni se hur det ser ut. Jag kommer länka alla Xtrfy grejer som vi har här i beskrivningen på den här videon, så kan ni gå in och spana. Ska vi se här. Sen kommer det att lysa och klinga lite när man väl har ström till det. Där har vi tangentborden. Alla kommer vara likadana här. Och sen så har vi... Det här ska bli nice. För grejen är att... det är trådlösa möss. Mm. Jag har aldrig haft en trådlös mus i hela mitt liv. Jag har exakt den här musen hemma. Med den här sladd. Men trådlös är ju the shit. Jag har alltid varit rädd för det. Jag tänker att det är ju... Det måste ju ha en liten delay där. Det är ingen delay. Trådlös mus är the shit. Så de här har vi. Riktigt snygga. Musmattor har de här. Vi skulle egentligen ha svartvita, men de var slutsålda. Så jag valde de här istället. Vi får se hur de här ser ut. Jag tror de här kan bli nice också. Ja, vad snygg grej. Jag tyckte de var clean. Nice. Uff, där blir det jävligt snyggt. Vi har inga datorer här. Och vi har egentligen nästan allting nu, förutom datorer och skärmar. Tanken är ju där att det kommer komma en uppföljningsvideo.
på det. För det är ju en ganska stor grej. Det är en dyr grej. Vad det ska vara i alla burkar. Vad det blir för skärmar och så vidare och så vidare. Så det kommer bli en till video. Ja, yeah! gott folk. Nu är det faktiskt ganska länge sedan vi flyttade in här. Det är väl typ en 2,5-3 veckor sedan kanske. Så nu tänkte jag att vi kör en rundvisning. Ska visa er vad vi har gjort än så länge. Här kliver man in. Här kommer man in. Här är vår lilla hall. Vi har fixat det här. Bam, bam, bam. Skitnice. Kör till alla som varit med och hjälpt till och byggt. Alltså, det är listan är lång. Theo, Abbe, Adrian, Kasper, Anton, Oscar, Joppe, Linus. Det är många. Så tack som fan. Här har vi soffan. Vad är benen här som vi inte satt dit? Så vi har en soffa, vi har bord, vi har en tv, vi har byrån här. Sen så har vi ju den här tavlan som är mossa på, som är kvar. Jag funderar på att ta bort den. Här har vi då min setup. Det är här jag kommer sitta. Det kommer vara matta här också så att vi inte pajar golvet för mycket. Det här tyckte jag blev riktigt snyggt än så länge. Så tänker jag liksom att det kommer vara tre skärmar här. Det kommer vara en dator. Det är höj- och sänkbart bord. Där har vi den setupen. Det kommer bli grym som fan. Sen kommer vi få en bättre kyl här också. En större nockokyl med dryck liksom och så vidare. Så det kommer bli grym. Kan man tända det här? Studion! Alpen! Tjena! Välkommen hit! Tack! Du kommer hit. Det var första gången du kollade in nu. Ja, någonsin. Vad tycker du? Det är skittrevligt. Alltså det är asmysigt. Jämfört med de bilderna man såg på hur det såg ut här förut. Jämfört med hur det börjar se ut nu så är det fan bra mycket hemtrevligare än man kan tänka sig. Det är jävligt mysigt. Alltså du, exakt där du sitter nu. Ja. Där satt Joppe för typ 2,5 veckor sedan och kollade upp i taket och bara hur fan ska vi lösa det? Jag tycker det här blev jävligt bra. Det här är inte klart än. Vi vill typ ha en tavla där. Kanske lite mer prylar på väggen. Vi får se. Kanske några kuddar här eller jag vet inte riktigt. Men så här, jag tycker det här känns bra nu. Men vad fan var det? Men det känns lite naket fortfarande. Någonting lite mer tror jag blir bra. Så här har vi poddstudion. Här har vi lite förvaringsgrejer och allt vad det är. Här med sladdar och allt vad det är. Nu kliver vi in i typ favoritrummet helt ärligt. Och det är gamingrummet. Så här blev det. Vi har tre setups här. Tanken var från början att det skulle vara fyra stycken. Men det kommer inte få plats. Jag vill inte att folk ska sitta och trängas liksom. Så alla har liksom en varsin jävligt schysst setup. Schysst skrivbord ifrån G-Sign. Schysst stol ifrån Noble Chair. Schysst gear ifrån Extrify. Bra jävla grejer. Här kommer vi också skaffa större mattor så att det inte förstör golvet. Vissa, jag tror de flesta datorerna här kommer att ha två skärmar. Någon kanske har tre. Så det är bra. Här kommer vi ha en hylla med förvaring av kamerautrustning och grejer i tanken. Och här kan man skriva dit upp Mirage-kartan på, i CSGO helt enkelt. Så kan vi skriva lite taktiken hur vi ska göra och inte göra. Så här, den är bra. Så jag tyckte det här blev bra som fan. Jag är jävligt nöjd med det här. Det här är liksom del ett. Så här långt har vi kommit hittills. Och om vi ger det... Ja men ger det alltså 2-3 veckor till så vill jag nästan säga att vi är typ helt klara. Jag är nöjd som fan och det som undrar vad vi kommer göra här, det är liksom det kommer ske livestreams härifrån. Det kommer vara gaming, alltså det kommer ske videos härifrån, podden, alltså massa grejer. Just det, jag ska visa er här. Det här rummet vill jag egentligen inte visa, men det är här. Oj nej. Här är ju lite av en soptipp just nu. Som ni ser här så ligger en jävla massa skit här. Allt det här ska bort, men jag hinner inte med det idag. Det ligger här för tillfället, det ska bort, jag lovar. Här inne kommer det vara en fotostudio i tanken. Jag har en fotoduk här som ligger här nu. Så den ska vi liksom, den ska hängas upp där på väggen där. Så bara rullar det som ett papper här. Med studio och belysning och grejer ska man alltid köra liksom porträttbilder, produktbilder, allt möjligt här man vill det. Så det kommer vara här. Och sen lite schysstare matbord kanske, lite skit. Nu är det en gamingstol här. Först och främst så vill jag bara säga stort tack till Noble Chairs. För de här stolarna, det är min favoritstol, alltså ärligt talat. Den här stolen är grym och det som undrar vad det är för stol så finns en länkad i beskrivningen under den här videon. Den är från Noble Chair, skrivbordet är från G-Sign. Det är kanske en liten orättvis bedömning hur det liksom kommer se ut. För nu har vi ingen dator, vi har inga skärmar, vi har ingen belysning. Men jag lovar er, jag kommer visa er när allt är klart hur det blir då. Det kommer bli riktigt snyggt här. Så jag länkar skrivborden till G-Sign i beskrivningen också. Och samt gear ifrån Extrify. Riktigt nice prylar. Finns också länkat. Men det är sagt, nu är tyvärr inte Joppe här då. Men mycket, alltså typ egentligen alltså 80% av varför jag skaffade den här lokalen är för podcast eller talkshow, vad man nu vill kalla det.
Ni hittar det på poddappar, Spotify och en egen YouTube-kanal som heter Offcam Podcast. Och den finns också länkad i beskrivningen. Så där kommer ni kunna kolla på videopodden, alltså i videoformat. Den kommer inte komma upp på Sampe V2 main-kanalen här på YouTube, utan din egen kanal. Så in och subscriba på den kanalen om du inte redan gör det. Länkat down below. Och så hoppas jag att vi hörs och ses framöver. Finns det ett skäl till att Samuel inte hinner tömma det här förrådet? Ja. För att vi ska ut iväg och göra lite kul. Det är det, när ni ser den här videon, där är vi i Thailand och filmar en jävla massa feta grejer. Årets Calorie Challenge-video bland annat och mycket annat feta grejer. Vi kommer ju filma lite podcast-avsnitt när vi är iväg i Thailand också. Det kommer bli nice som fan, missa inte det. Så ja, exakt. Det är anledningen till varför inte jag hinner fixa det just nu. Tack som fan för att ni kollade hela vägen hit. Ni får jättegärna skriva en kommentar. Kanske någonting vi borde ha i den här lokalen eller inte ha. Ja, all feedback och tips och tricks uppskattas som fan. Tack och hej. Vi hörs och ses.